tajmar så mycket och klart hela och säger så att vi får rum på det. Och så måste vi med när det börjar rulla bakåt att vi hela tiden har trycket bakåt. Försöker att hålla samma situation som inte stannar ut. Det är fantastiskt att vi har det. Jag köper det nu. Nu närmar vi oss dagen i lag nummer 2. På bana 1 är det Brunsberg 1 mot Brunsberg 2. Och första laget vanns av Brunsberg 1. På bana 2 så är det gult Hovmantorp Unnaryd som möter blått Löftadalen. Och Löftadalen bytte en dragare. Samma fina fokus. Vi Och där är matchen på bana 1 igång och det är Brunsberg 1 mot Brunsberg 2. Kolla på domarna och med nu. Och även andra draget vanns utav Brunsberg 1. Kom igen nu! Fokus med killar och tjejer! På bana 2 och där är det andra draget. Hela tiden! De ska inte få en chans för killar och tjejer! Gå det nyss! Lägg ut det! Och då är det som så att då ska vi ha en bronsmatch. Vi kommer att äga upp på Brunsberg 2 och Löftadalen. Genom några minuter att samla sig. Jag tror den så kan du göra det. Jättebra. Lycka till. Lycka till i bronset nu. Bra jobbat här tjejer. Jättebra. Lycka till i bronsmatchen nu tjejer. Bra jobbat.